Vi rullar. Action. Vinnare vågar mer på bethard.com. Såklart för alla nya lirare. Fuck you, lirare. Upp till en lax i bonus att spela för. Vad var det jag skulle säga? Du kan inte ens ha pappret framför dig. Kom igen! Vinnare vågar mer på bethard.com. Upp till en lax till bonus. Ja. Såklart för alla nya spelare. Upp till en lax i bonus till alla. Fuck you, bonus. Ny tape.